och slänger skräp och så ser jag en jättefin taxi. Gammal London taxi här. Gud vad fin den var. Tack så jättemycket. Ja, det var inget. Vad litet. Två vagnar bara. Jag vet inte, de skulle till slottet nu. Så, nu ska vi in här på Korsbergs. Vi vet inte hur vi ska sätta dit den här, för det finns ingen plastficka på det här skyddet. Så nu ska vi gå in och fråga dem om hur det var tänkt. För ja. Det, på kartongen stod det plastficka. Och här var det något som ramlar. Nu börjar de där. Yes, nu ska vi in och fråga om detta. Igen. Nu går vi förbi den här Deathleffen igen. Det är ett eget rum där som jag kan bo. Ja, den här skulle du ha toan förra gången. Här har vi en stor fet Frankia. Ja, nu är det så att hon som jobbar här. Här har vi en stor hundhage. Men då har vi redan den som höll på att blåsa iväg. Så det blir nog ingenting mer. Jag tror vi har allt vi behöver till Europa. Om vi bara kan få på. Nej, men här är ju någon plastficka. Nej, det är ingen plastficka. Det är bara det där märket som är i plast. Ja. För så skulle man kunna stoppa in här skulle det inte synas ändå. Nej. Det är ju grått. Och det är ingen sån här cardboardband som vi har missat, eller hur? Nej. Vi har ju gått igenom det. Vi har gått igenom hela den här. Ja. Flera gånger. Ja. Men det är så konstigt. Det är lättare om jag går in i den kanske. Ja. Kolla får du se, så snurrar jag på den. Ja, jag ser inget. Ingen ficka. Ser du någon ficka? Nej. Nej. Jag vet inte hur vi ska få dit den där. Nej. Johanna vill shoppa nu. Jag vill typ aldrig shoppa. Nej, jag vet, jag skojar lite. Det här är några grip mats, men jag tror vi klarar oss. Man får lägga en trasmatta under eller något om vi kör fast. Eller hur? Dekalflaggor, ja, behöver man det då? Vi kör inte fast. Nej, det tror jag inte. Något som vi skulle ha var i flygplan. Ja, men det har jag köpt. Har du gjort det? Var bra. Ja. Här fick man två för en som man kan smälla i. Kolla här då. Hålla det för skohorn som du ständigt letar efter. Aha. Mm, man kan köpa allt. Man kan köpa allt man vill. Och allt man inte vill. Och allt man inte vill. Men vi ska inte köpa något nu. Vi ska bara se till att ha det där som man är tvungen att ha. Lagenligt. Gör det. Här var ju till exempel, tror vi, två olika beroende på vart man åker. Vad står det här? Gäller nästan alla EU-länder, ej Italien och är det Spanien? I sådana fall ska vi inte ha den här heller. Fick vi fel också dessutom. Vad står det här då? För Spanien, Ungern och Polen. Så då behövs det liksom hon en. Är på G. Ja, vad bra. Hon går ut och stänger kartongen så hon kommer snart. Yes. Så då behöver vi tydligen en i Spanien och en i EU då. Amen. 565 kronor kan väl inte vara möjligt för den här. Herregud. Gud, varför är det inte en för alla länder? Det är ju helt sjukt. Ska jag spela in den här filmen till mig själv i framtiden. Min vision är att vi ska kunna vara ute med Gullarullan halva året på äventyr, på resor, njuta av livet och känna den här äventyrsutforskarlustan som jag älskar, vagabondsjälen i mig. 6 månader per år är vi ute och reser och 6 månader är vi på vårt underbara Öland i vårt hus. Det vill jag manifestera. Och idag är det
den 3 juli 2024. Så får vi se när det blir. Tjingeling i framtiden. Alltså hur gullig var inte den här hatten? Nu har jag ju en bucket hat med rosa och turkos som Anna har gjort. Underbart. Tack, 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 tack Anna. Alltså jag är så glad för den. Tack, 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 tack. Så himla fin. Den kommer jag bo i nu. Nu ska de här vuxna inre barnen gå på barnteater. Utan Peter Sjöstrand, för det fick vi reda på nu att han skulle inte vara med som vi trodde. Vi skulle gå. Precis. Men nu får vi se på hans ersättare då istället. Men det blir säkert jättebra. Så här är Skalmans bror och Inga Lill. Nu kan jag inte komma på något mer att göra. Bara tugga och glo. Nej. Nej, men det finns ingen i skogen som kan cykla, så där finns det ingen som kan lära dig. Jo, barnen kan. Jag har sett hur de gör. Anna-Lena, Johanna och Magnus. Skalmans bror där. De vill också äta glass här i juli. Och jag fick smaka fantastiskt god skotsk ost från Orkneyöarna. Nu är Anna-Lena här. Med sin lilla söta bil. Med Pippi Långström fram. Och Skalmans bror ska kolla in vår hage nu och se om det är något för deras katt. Ja, hon tänker försöka det. Men det har inga tid. Den har gått sönder, vår lilla bur. Det har den. Hur går det? Jag har inte... Jag har följt till mina söner. Det här det och det här som ni fick, så det skulle ha varit klart i förhållandet. En barnvagn. Jag vet inte om hon gör det. Everything I do cries out for mercy. Till I really want you to pick up the phone. Nu svänger vi. Ja, Tjorven, café och museum.
spännande mitt in i skogen. Ja. Ja. Kommer. Titta, vad gulligt. Den här var väl jättemysigt. Ja. Nu går vi in här. Titta, där borta står de. Tjorvenbilarna. Ja, jag kommer. Oj. Ja, visste man inte. Här finns både kroppkakor, potatisvåffla. Det var ju spännande med stenbitsrom, crème fraîche och grillmacka också. Och bakad potatis och chiligryta, jag vet inte allt här. Verkligen. Men då äter vi först och tittar vi på det här sen, eller? Eller vad tycker du? Äter först. Ja, ja. Men man får väl välja. Det här är väl en och det är en och det är en. Ja, såklart. Ja, såklart. Jag gör också som du. Efteråt. Ja, och då kan vi gå och titta på de här och sen tar vi en paus, eller hur? Men hur söta var de här? Här var det mycket att titta på. Verkligen bra förslag. Nu ska vi se här också. Du kan välja här vilken kopp du vill dricka i sen. Det var väl gulligt. Orden, jordnötskladdkaka, mandelkaka, jordgubbs... Herregud vad många! Och hembakat allting, alltså herregud! Och citronmarängpaj, den är också god. Oj, det var fanns mycket. Jag vill ha samma, den där grillmackan. Ska vi ta det nu med en gång? Ja, det är lika bra, det är lika bra. Jag vill också ha den jordnötskladdkakan. Men gud, vilken nostalgikick det var här. Kolla varm korv där. Du hade en till, va? Ja, jag fixar en till. Okay. Och så kommer jag med den. Kaffe. Kaffe. Och jag vill ha te. Ja. Då har jag slagit in 2 grillmackor, salami, brie, 3 bakverk, en te och en kaffe. Perfekt, ja. Bestäm du. Jag blir helt besatt av allt det här nu. Så nu får du bestämma. Ska ni gå in i museet? Ja, det önskar vi. Den är klar. Exakt. Vill du sitta ute? Ja, du hittar oss. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I
If I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Man måste verkligen övertyga sig själv personligt på plats också. Eftersom precis. Det betyder sig inte. Och alla fina kuddar. Med värme och känslor. Ja, och alla blommorna och rabatterna. Jag sitter där också när den är vacker. En till, vad säger jag? Solros. Solrostallrik fick jag där. Ja, du. Här. Jag fick den blommiga. Jag tittar. Gud, så fint. I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my high. Postbil KVAB Kalmar kuggstångsstyrning fyrtaktsmotor, ja ja, broms och gaspedal på vanlig plats, handbromsspak och spak för backning. Och så har du sett det. Det är så lätt. Sen har också haft det där. Vad heter det? Money tree som det heter på... Jaha, men den som är... Ja, money tree. Money tree. Men vilka färger! Kolla den lila. Ja. Åh, så söta! Nostalgiskt känns det. Ja, väldigt nostalgiskt. På av vad då? Kolla, till och med en brandbil. Kolla. Va? Det har de ju lite. Skullig. Men i alla fall. Det var inäkt och säkert. Joho, Kalmar brandkår. Nej, jag tror inte. Jo, det tror jag. Nej. Vad står det där? Postkorven som gått i kil som ny. Ombyggd till fullt fungerande brandbil, om jag får be. Kunglig hovleverantör av någonting, står det här. Det här är verkligen en liten gullig husbil. Va? Men de ser väldigt renoverade ut, eller hur? Ja. Ska vi se vad det här är för något då? Hurtigs konditori var kunglig hovleverantör. Bilen är återställd efter en gammal bild från tiden när Hurtigs hade den. Kunglig hovleverantör med konditorivaror. Alltså det var väl för gulligt. Nav. Något svagt minne tycker jag. Ja, för att vara ärlig på att spela gula. Ja. Tjorvenbilar alltså.
här kör man tjorven. Så otroligt fina färger också, ja. Eller hur? Här har de ordning och reda på sina pinaler. Här kan du ta, vad heter det, lite information här. Har du också tips? Här har du också tips som du kan se. Kanske hitta några roliga andra fik. Jag menar det. Oj, det är Gustav den sjätte Adolf, vår kungs farfar. Carl Gustav Torsten som var ägaren till en handikappanpassad tjorven. Körde konsthantverkare som körde runt med sina alster. Och Lars Wernersson, överläkare. Så det här var liksom en handikappanpassad bil. Här är ju en sån där ratt som man kan ha. Och rullstol. Och här är spännande. Och så tog man sig ut med en batteridriven hiss här. Eller hur? Tjorven med specialinredningar. Vad har de fått tag i alla? Va? Ett svenskt hantverk. Ja. Stiftelsen Kalmarhem. Men kolla den här. Va? Det är din husbil. Gud, så söt. Va? Det här var ju väl en gullanrullan-tjorven. Va? Ombyggd till campingbil. Alltså det här var ju helt fantastiskt. Oj, här har de till och med en liten barnstol. Eller hur? En liten campingbil här bak. Kan nog ligga här och sova. De får väl vara rätt korta i för sig. Och så har de något på taket där. Nej, men gud, så gulligt. Du ser. Ja, vad gulligt. Oj, här var polisbil också. Va? Kommer du ihåg de svartvita polisbilarna? Men polisbilskorven alltså. Här är de till och med en liten fängelseavdelning här bak. Ja. Det måste vara för väldigt kortväxt. Verkligen kort. Det är lite så här leksaksbilar-känsla, eller hur? Ja, men det var roligt att se. En rörlig reklampelare på 4 hjul. Det är framtidens stadsbilare som bara så det vet. Hela världen frågar efter tjorven. Vilket datum var det där? 1967 ville alla ha tjorven. Ja, nej, men det var för roligt att se. Va? Jag kan se hundarna där bak. Ja, exakt. Det är också polisbil med hundarna bak. Polishundarna. Ja, men den här var för gullig. Lilla campingbilen. Åh. Ja, men det var verkligen kul att se. Nu måste vi titta på de där gamla där ute med, eller hur? De är inte i ordning gjorda. Precis. Ja, det var det verkligen. Och sen att det var från Kalmar också, Kalmar verkstad. Ja. Det var också roligt tycker jag. Ja.
det var roligt tycker jag det här. Ska vi gå bort och titta på de där gamla också. Gamla bilarna. Jag står lite längre bort där. Och här går tågrälsen utanför och så finns det ju plats också för husbilen där på parkeringen. För det här är ju öppet mellan 11 och 17. Då kanske man kan stå här när de har stängt. Faktiskt. Så är man granne med tågrälsen här utanför. Ja, det var ju en synnerligen spännande historia. Men undrar om det var här, nej, var det här som det var Tjorvens service då? Det kanske är därför de har gjort det här. Jag får läsa på sen. Om det här var verkstaden alltså för service av Tjorvenbilar, att det är därför. Nostalgi, nostalgi. Här står det små gulliga renoveringsobjekt. Här står ännu mer. Gud så söta. Mitt ute i skogen. Helge. Vad är den? Och så här Karlskrona. Ja. Står de på kö där. Superskärmigt. Toaletten är fräsch. Ja, jättefint. Och kolla här, hela den här parkeringen. Ja. Jättefint.